I denna genomgången så ska vi ta och gå igenom mängdträning på andra grads ekvationer. Du hittar detta på Dalles matte och så har du på vänster sida har du mängdträning. Där ser du andra grads ekvationer. Börja med att titta på genomgången så du får med dig metoderna. Annars så kommer det inte vara så verkningsbart detta. Men kolla på den först. Sen har du massor med uppgifter av samma sort att göra utifrån de metoderna som jag går igenom i genomgången. Så det här är jättebra för dig. Och då börjar vi med att titta nu på den här uppgiften ska vi kolla på i denna genomgången. Och då är det 12:an och då har vi denna x2 plus 5x minus 14 är lika med 0. Vi börjar med att skriva av den. x2 plus 5x minus 14 är lika med 0. Jag vill också lyfta upp formelbladet för jag hänvisar till det. Lösningsmetoden eller PQ-formen finns i formelbladet. Det är den jag kommer hänvisa till nu. Och jag börjar med att plocka ut P och Q här. P är framför X alltid. Det är en femma. Q är det som inte har något X. Det är minus 14 i vårt fall. Nu kopierar jag den där formeln som finns i formelbladet. X är lika med minus 5 dividerat med 2 plus minus roten ur. Så får vi 5 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus minus 14. Och då får vi att X är lika med minus 5 dividerat med 2. Vi kan gå över till decimalform. 2,5 roten ur. Och då får vi 25. Egentligen om vi håller kvar bråk här då får vi 25 fjärdedelar plus 14 och då får vi göra om det till fjärdedelar. Lite svårare uppgift detta. 14 ska vi göra om till fjärdedelar. Då får vi 14 gånger 4 det blir 56 fjärdedelar. Och då får vi att x är lika med, då var det dumt att jag höll kvar detta vi. Ta och sudda bort detta och håller kvar istället våra delar, minus 5 andra delar. Så då har vi minus 5 andra delar plus minus roten ur och då har vi 25 plus 56. Då får vi 66, 76, 81 fjärdedelar. Så minus 5 andra delar, tar vi bort det här lite. Minus 5 andra delar plus minus roten ur 81 fjärdedelar. Det kan vi skriva som roten ur 81 dividerat med roten ur 4. Så då får vi att x är lika med minus 5 andra delar plus minus roten ur 81 är 9 dividerat med roten ur 4 som är 2. Lite svårare uppgift detta, men det ska vi också kunna lösa de här. Och då har vi att x1 är lika med minus 5 andra delar minus 9 andra delar. Det vill säga det är lika med minus 5 minus 5 minus 9 är lika med minus 14 andra delar. Det vill säga minus en 7a. Och x2 är lika med minus 5 andra delar plus 9 andra delar. Och detta är ju då lika med minus 5 plus 9 är ju då 4 andra delar. Det vill säga det är lika med 2. Man kan också gå över till decimalform men det blir lite svårare. Och då har vi våra rötter eller våra lösningar. x1 är minus 7 och x2 är en 2 till denna andra gradsekvationen. Men som sagt var, för att lösa de här behöver du vara trygg med metoden och den har du ju, metoden har du i en genomgång här först. Sen kan du göra en massa uppgifter på en och samma sak utifrån de metoderna som jag går igenom i den där länken.